Hej, jag heter Helena, jag jobbar på Länsmuseet. Hej, Susanne Leval, Länshemslöjdsförbundet. Vi vill visa lite exempel ur utställningen ur hållbara rum här på Länsmuseet. Där vi pratar om det här med att vi köper ju så mycket inredning som aldrig förr nu för tiden. Och vi slänger bort det gamla. Och här utställningen vill vi inspirera och kanske göra på lite annat sätt. Ja, och där vi är nu i köket så ser vi fina exempel på det, tänker jag. Det är därför jag står på knä här. Framför en äggoljetempermålad läxanstol. Och runt bordet, jag vet inte om man ser nu Helena, du sitter på en väldigt fin blå. Så finns det en gul och en röd. Det är också ett bra exempel på hur man kan ge möbler extra liv, tänker jag. Ja, precis. På loppis och antikaffär kan du hitta fantastiska stoppmöbler och det är sällan så illa som det ser ut. Du kan klä om dem, du kan byta tyg, du kan måla om dem och så får du en ny möbel och kan du inte själv så kan du alltid lämna in. Här är ett annat exempel. Nu sitter jag i en gammal soffa, jag tror till och med den är så gammal som från 1800-talet. Och här har man då köpt den på loppis för en billig peng. Och så har man målat om den i vacker linoljefärg och klätt om den här med ett ulltyg. Och sen har man då fyllt på med kuddar och filtar och annat. Så den blir jättefin. Ja, nu har vi ju sett några exempel på hur man kan ta tillvara möbler, eller hur? Ja, det har vi. Och vi tänker att man kan ju tänka kring inredningen, hela inredningen. Vi står i Hållbara rums köksdel här. Och här vill vi inspirera till att man kanske inte behöver byta ut sina fönster. Man kan måla om dem eller varför inte måla köksluckorna och så. Ja, och i Hållbara rum kan du se flera inspirerande exempel på hur du kan vårda, lappa, laga och göra om. Varmt välkomna.